Lite musik i den, så det är därför jag pratar lite ut och bara så att ni kan höra mig och musiken samtidigt. Så jag pratar rätt högt, bara som ni vet. Men ja, subscribe på min kompis Elias. Han heter typ svensk i den här. D-O-M. Jag har så mycket videos som kan. Jag tänker på saker jag vill göra så jag kan. Och jag har en hög som jag vill stå för. Men ja. Det är rätt mörkt, eller hur? Man ser knappt ut från er. Så ni får vänta en stund innan jag går upp och ni får